Sure. But Argore started a world summer camp for Junior. He militated at the extent of Twilight. Yes, earlier, number two, Romeo. En nummer tre är Mysinda som nu tar över ledningen. Innebär Italien i spets. Följs av nummer två Romeo och därefter nummer ett XT Twilight. Tillägg här. S nummer 9 är hela 140 meter att ta upp. För nummer 3 Mysinda som leder loppet. Detta lopp är ju över grunddistansen 1640 meter närmast följs av nummer 5 Injarve Tindra. Går Sara fram och känner på ledaren. Det är nummer 3 Mysinda och nummer 5 Injarve Tindra. 5 Injarve Tindra tar ledningen. Som är tredje kommer nummer 6 Björksta Guten. Fjärde häst är nummer 4 Tolängs Moni. Följ av invändningen med TXX Twilight. Det var ett galopp för nummer 2 Romeo undervägs. Det också var ett galopp för nummer 7 Musella. Det är nummer 5 Pinarve Tindra och Sara som drar undan i ledningen. Jagas närmast av nummer 6 Björksta Guten. Pinjarve Tindra främst. Lycka till Anders som är nummer 6 Björksta Guten. Det är nummer 5 Pinjarve Tindra som är främst. Först närmast har nummer 6 Björksta Guten. Väg fram med nummer 9 Joas Pantus. Även nummer 8 Lukas Lif avancerar. 5 Pinjarve Tindra. Utet hack nummer 6 Björksta Guten. Följs närmast av nummer 9 Joas Pontus. Galopp nummer 9 Joas Pontus och Emil Olsson. 2 ekipage för övriga. Det är 5 och 6 som kommer att göra upp om det här. Så var det galopp för nummer 6 Björksta Guten. Då är det nummer 5 Pinjarve Tindra och Sara Olsson som leder när vi kommer in mot upploppet. Tillbaka efter sin galopp kommer nummer 9 Joas Pontus. Mellan hästarna är det nummer 6 Björksta Guten. Dessa tre kommer att göra upp om segern i World Summer Cup Junior år 2013. Det handlar om två hästtränare på Jägersro som gör upp om segern. 6 Björksta Guten och nummer 9 Joas Pontus kommer att göra upp om det här. Invändet är det 6, utvändet kommer nummer 9 närmare och närmare och det kommer att gå hårt mod. I mål är det nummer 9. Diskvalificerade nummer 1. Ge applåder nu till Mi Olsson som vinner World Summer Cup Junior 2013 med Anna Rogels Joas Pontus. Med samtliga ponnykuskare välkomna hit till Vinnarkirken upp på podiet. Får prisutdelning av Erik Adielsson som är prisutdelare i det här loppet. Erik som ju är en gammal ponnykusk. Det var ju så allting tog sin början för Erik. Ska vi börja med lite priser här, Mi? Gå upp till Erik här så ska du få... Grattis i segern, Mi. Tack så jättemycket. Hur känns det? Jag märker på att det här betyder väldigt mycket.
Ja, alltså jag, det här är det största jag någonsin vunnit, så det lag kan se speciellt. Hur många lopp kör ni per år ungefär, eller hur många lopp kör du? Förra året körde jag 40 lopp och då har jag ungefär fyra hästar, ja. Vilken är den bästa utav dem då? Det är vår fyraåring, Tulingas Miro. Varför har du satsat på det här då, Mi? Vi har fått priser precis utav Erik Adelsson här. Han började också en ponnykusk och han har kommit en bit på vägen. Ja, det började med min morfar som födde upp och tog hit Gotlandsrus från Gotland och hade godkända hingstar. Sen fortsatte med mamma och hennes syskon och sen jag. Är det kul? Ja, jag älskar det. Ska du satsa på det här framöver också? Är det så du ser det? Jag ska ha det som hobby. Är det så? Ja, det är det. Och som tränare och kusk då framöver, eller? Det vet jag inte, jag har inte kommit så långt än. Jag har inte det. Vad säger du om loppet idag då? Ja, det började med startgalopp. Och sen så gick han jättefint. Det är första gången jag kör hästen. Och sen galopp i sista sväng, då blev jag jättenervös. Jag tänkte det. Jag trodde att du skulle hinna fram till segern då. Jag vet om att han kan gå mycket fortare än hästarna som var framför, så jag hoppades. Stort, stort grattis till den bästa och finaste segern så här långt i karriären. Tack så mycket. Kommer garanterat fler för henne, eller hur? Ge henne en varm applåd, Mi Olsson som vinner. Och här är samtliga kuskar också som ska få en varm applåd och fotograferas också efter World Summer Cup Junior 2013. Och Erik Adelsson är ju prisutdelare också här till Mi. Som började sin karriär en gång i tiden som ponnykusk. Ja, men jag vann aldrig lopp. Jag tror jag körde 10-20 ponnylopp. Jag var aldrig i närheten att vinna. Jag var femma någon gång, sexa någon gång. Så att det finns hopp för alla, även de som sitter längst bak. Varför gjorde du inte det då? Var det talangen som saknades? Eller var det... Ja, man ska aldrig skylla på hästen, så det måste ha varit att man var kall själv. Hur viktigt är det här att vi har de här begåvade kuskarna som är här idag? Ja, det är en fantastiskt bra plantskola att börja med ponnysar. Det är inte så lätt när man är 8-9 år gammal och börjar med stora hästar och liksom kör snabbjobb och så. Det är klart, har du tillbringat hela ditt liv i stallet, då har du ett försprång. Men kommer man in som nybörjare, då är det jättebra plantskola och det är otroligt viktigt för travet. Ponnysporten och amatörsporten är delar av travsporten, så vi måste ta mycket väl hand om. Jag är ledsen att säga det, du är ung och lovande en gång i tiden. Nu är du ju väldigt bra och professionell. Men hur kul är det att se de här som är ute? Nu ser du att det fylls på lite yngre också, även i travsporten, förutom de går från ponnen, om du förstår vad jag menar. Ja, men det är fantastiskt. Ibland är det ju sådär att man tänker tillbaka när jag började köra ponny för sen 25 år sedan, då var det Tommelilla och julapp. Jag tror kanske att man körde ett lopp om året här på Jägersro. Nu är det ju flera gånger om året och det är i princip alla stortävlingar vi har runt om på sommaren. Då är det ett ponnylopp också, så att, ja, nu är det bra alltid. Kul att du var här och var prisutdelare. Innan jag släpper det härifrån, Erik, någonting som du har lite på känning för V75 idag? Jag tycker inte jag har någon superchans. Elitsund är bra, han har ett bra läge. Han kan vinna, men någon bra spik är det inte. Så kör Jackie Glide också som inte har startat på 2 månader. Jag tror att de får svårt att vinna. Och Luddes tror jag också får svårt att vinna. Så det är lite tunt för mig, i alla fall som det ser ut på förhand. Vet du vad? Kör som Mi så går det bra. Ja, precis. Bara gasa. Lycka till. Tack så mycket. Erik Adelsson också här, prisutdelare till Mi Olsson och till de övriga kuskarna här alltså, som ni ger en varm applåd naturligtvis. Ska lämna över ett fint pris också. Min Sebastiana ska lämna över det här, ja, till Jägersro och till Kerstin Petersson Brodde här också för det fina arrangemanget. Så kan vi också zooma in det fina priset också. Wait, we take it again, please. We want to say thanks for your hospitality and for give an opportunity to young drivers, in Italian young drivers. Thanks. And we are so happy that you will can be here, and we will work hard to make this continue during the years. Thank you very much. Tack så mycket. Lämnar över det här alltså priset för det fina arrangemanget här också. Kerstin Petersson Brodda, ordförande
i Skånska Travsällskapet tackar så mycket för det.